Gurkan. Dobro jutro. När det är någon där inne. Hur är läget, Gurkan? Måste du skita? Oj. Du skynda där, jag måste skita. Ja, men där inne. Ingen fara, Katarina. Du får kolla, hon måste bomba och håller på och skita på sig. Oh my god, jag skulle kissa. Jag tror jag väntar en halvtimme. Jag är ledsen. Du får gå före om du vill. Ja, tack. Jag har spray där inne. Du vill ha spray? Ja, Vilken spray? det bajsar hon. Nej, det finns. Där inne? Ja. Ja, jag har sprayat på. Okej. Alltså bara.